Grabben, vet du, ibland måste man skiljas åt tvärs över den väldiga rymden i kosmos. För det är det enda sättet att verkligen möta varandra. Kör på! Vi gillar att det är ett drag i våra sånger. Vi blåstes bort utav ett riktigt drag av vind. Så flexa kan nog vara dåligt vissa gånger. Vi spreds över både tid och rum idag av vind. En kraft håller kvar oss och bromsar upp farten. Nu räknar vi neråt för rymdraketstarten. Även om vi flög långt, långt bort över vår hemplanet, går det inte att ligga kvar i så hög hastighet. Är du med en soundcheck här med kosmisk häftighet? Ja, för gravitation har grepp om oss i evighet. Soundcheck.